Det är onsdag i en spännande travvecka. Det betyder att det är dags för en malmrotare. Får vi börja med att fråga huvudpersonen själv. Hur mår du? Jag mår fint. Hur mår du? Jo då, det är väl alldeles utom så träffligt. Du, det pågår stora saker och ska vi säga framförallt på lördag här så smäller det. Vi har ju tre tävlingsdagar den här veckan. Onsdag, fredag, lördag. Och lördagen är ju en jättefin tävlingsdag. Margaretas tidiga unghästserie har sin början. De fyra första loppen under tävlingsdagen med 300 000 i respektive lopp i första pris. Och sen är det då STL-finaler med väldigt hög kvalitet. Och att kunna ha en sån här tävlingsdag så tidigt på året känns jätteroligt. Vädret har för första gången krypit ner under nollan på just idag. Vad säger prognosen? Ja, det har varit kallt nu och framförallt på nätterna. Så de jobbar ju på för fullt med banorna och harvar och just nu lägger de på lite saltlake också. Mot helgen ska det bli lite bättre plusgrader, 4-5 i alla fall, och soligt, så det blir en väldigt fin travdag och jag tror att banan kommer att vara i väldigt fint skick alla de här tre dagarna, men kanske framförallt på lördag. Innan vi ger oss ett kast med onsdag fredag ska jag... Vi uppmärksammar att Torbjörn comebackade här hur slutade det? Ja, det slutade som det sig bör med seger. Det var ju jätteroligt att Torbjörn var tillbaka och att han fick vinna också. Och vilken fin häst han hade. Selected News, det är Hans-Ove Sundberg som har hästen som Torbjörn körde. En treåring efter Maharadja och Madame Kristina Koff som var en elegant, lätt travande madame. Selected News hade ärvt allting i hennes elegans och Maharadjas styrka. Vann på 15-4 utvändigt ledaren och det Torbjörn sa i vinnarcirkeln också att det här är ingen vanlig häst. Det säger inte han så ofta. Så håll ögonen på Selected News när treårslopperna börjar rulla på här. Veckans övriga tävlingar då, onsdag. Det är ju alltid spännande med V86 för det kan ju dra iväg och ge bra betalt. Så är det. Jag tänkte bjuda på en liten vinkel i alla fall. Du vill ju gärna att jag gör det också. Och i V86 2, lopp 7. Så har jag feeling för nummer 9 Guilty Pleasure som Hanne Korpi tränar och kör den här gången. Jag träffade honom på travgalan när vi hade den här championfesten. Och då sa han till mig att se upp för Guilty Pleasure framöver för han känns jättefin i jobben. Han var lite seg senast han startade då på Eskilstuna men nu är det loppet i kroppen och nu har han ett bra spår över den tre varv. Så att Guilty Pleasure blir lite bortglömd också, se upp för den. Vinnare kan man uppenbarligen få lite överallt. Det, absolut, man får så väldigt lyhörd och ta in det mesta. Sen är det fredag och fredagslunch. Innan vi pratar om tävlingarna så ska jag berätta en grej för dig. Ja. Jag träffade en av Solvallas riktiga stammis här bara häromdagen. Och han sa att han i sin tur hade haft bekanta här som hade käkat fredagslunch. Och sa att det är det bästa de har käkat i travsammanhang någon gång. Och var stennöjda och billigt, säger man. Alltså, det, när sa någon det senast? Nej, det var ju jätteroligt att höra. Och det var en fullträff i fredag. Så vi har ju nu även då på fredag igen. Och fredagen därpå var tre fredagar i rad. Och det här lunchtävlingarna som blir, det blir fullt i restaurangen. Och vi har ju en lite extra bra lunch kan man säga på fredagarna. Och det är en maträtt eller två maträtter som tilltalar de flesta. Och även vegetariskt alternativ och sen en efterrätt till det. Samtidigt som man får se på fina travtävlingar utanför också. Det är en bra produkt och det är jättekul att höra som du säger. Paris då till sist. Dit ska jag på söndag morgon. Klockan står på 04.00 på, efter att vi har kört våra finaler. Då är det fram och tillbaka till Prix de France. Och ett jättefint lopp. Sista strykningen är ju där nu på torsdag innan det blir en definitiv startlista. Men en väldigt fin tävlingsdag och många av de här som jag vill ha kontakt med och gärna se Elitloppshelgen tävlar ju under Prix de France-dagen. Så att, det blir en hektisk söndag också. Hur många namn finns på en tänkbar elitlopplista som är lite mer seriöst? Jag har ju en... Jag sätter upp, eller jag har gjort det under de här åren när jag jobbar. Det är tredje året nu som jag jobbar med elitloppet. En bruttolista på hästar som jag... Det är ju i stort sett vilka som skulle kunna. Och den har jag 60 hästar på just nu. Och så bred har den inte varit de här tidigare åren. Så det är något som händer i travvärlden också. Det är många nya namn som står och knackar på dörren och vem som blir ett utropstecken. Det får vi se. Så det är många trådar som ska knytas ihop. 60 namn, det låter som styrkan. Det låter som det kommer att bli hur bra som helst. Vilka som är kommer? Det blir det. Det vet vi att det blir det. Sen hoppas jag ju på att de här toppnamnen, att så många som möjligt av dem då kommer. Och vi hoppas också att ni kommer till Solvalla ikväll på fredag på lördag. Vi kör igång klockan 18 i afton.